fan lyssnar du på? Alltså, nej, ingenting alltså. Det var en låt bara. Det var en låt. Dennis. Det här. Det är bara du och jag som vet om det. Vänta, menar du Classified-lådan? Ja, det är Classified-lådan. Det är du och jag, Dennis. Det är du och jag som vet vad det är den lådan. Vi har hållit det hemligt nu ganska länge. Alltså, vi snackar 10 plus år. Nej, men alltså, kom igen nu. Alltså, vi har snackat om det. Det här går ju liksom inte. Men är det verkligen? Alltså, det... Jag drar åt helvete. Det är verkligen den. Ja, det är den lådan. Det är du och jag, Dennis. Det är du och jag tänkte. Det är du och jag som vet om vad det är. Folk har ingen aning. Men jag känner... Är det ikväll vi sätter på mig och bara reaktar lite? Tänker att vi skapar lite history ikväll. Vi kör. Och välkomna till en ny video, damer och herrar. Idag ska vi göra en grej. Det här har ju vi snackat om senaste 2 år, tror jag det. Jag tror det är längre än det alltså. Är det 3 år kanske? Det kan vara 3-4 år kanske, kanske 5 till och med. Men idag är det jävligt spännande, må jag säga. För er som inte förstår det, vi ska dra en lite snabb backstory här. Jag och min vän Cornelius här, vi har känt varandra sedan vi var typ 6 år gammal, tror jag. Kan det vara det? Ja. Uggla? Ettan. Var det ettan? Ja, okej, okay. Ja, men då var man inte 6 år kanske. Nej. 6 eller 7 år, jag vet inte. Och vi började på sång ganska tidigt. Jag vet inte hur gamla var, 7-8 någonstans kanske. Ja. Vi började sjunga, först började vi sjunga i kör, sen började vi sjunga, heter det solist? Ja, typ något sånt. Men när man sjunger solo liksom. Ja. Men vi körde mycket tillsammans liksom. Vi har uppträtt flera gånger. Vi körde duos hela tiden. Ja, mycket duos, ja. Liksom. Futures med varandra. Nej, så vi har gjort jättemånga uppträdanden, alltså inför... Stora publiker, det har varit... Alltså hundratals med människor. Ja. 500 pers var det på en som vi ska kolla på idag. Sen var det 200, 300 och lite allt möjligt. Så mycket skolavslutningar har jag sjungit själv. Och du har sjungit med mig och mycket sånt där. Det finns ju videos på allt det här. Och det här är ju någonting vi... Jag ska inte säga att man skäms över det, men det är så här... Det är kul, men ändå så här... Det är pinsamt. Ja. Det är ju det. Alltså, om jag får använda ordet 2020 cringe. Nu kanske, det är cringe att använda ordet cringe. Men jag skulle säga att cringe är ett jättebra ord för det här. För mig är det. För mig också. Ja. Och det kanske beskriver ganska mycket. Men jag tycker fan, ni som kollar på det här, ni får fan lämna en like på den här videon. En riktig jävla like. Ja, tryck stenhårt på den här tumme upp-knappen alltså, för att vi gör det här. Ja. Det här, vi har övervägt länge. Ska vi verkligen göra det här? Verkligen. Och nu sitter vi här och nu ska vi kolla. Alltså jag kan säga, vi har krigat alltså extremt länge för att ens få det här fungera. Det här är ju på gamla kassettband. Ja, kassetter. Det här är liksom, att få in det på datorn och få in ett klipp, det var inte lätt. Men att hitta allting också på alla olika kassettband, det är ju liksom så här mycket så här borttappat också liksom. Men, så är det ju. Men, så det vi först... har är guld. Det kan man säga. Ja, det är guld. Ja, det är alltid guld. Och det vi kommer kolla på första här nu, det kommer vara på en TV. Så vi kommer filma från en kamera på TVn. Så första klippet här nu kommer vara lite halvkastkvalle. Men vi kommer kolla på ett klipp på datorn sen och det kommer vara bra kvalle. Med det sagt, prenumerera också. Så sätter vi igång första klippet. Och det här är ett klipp från 2010. Julen när vi uppträdde i Gustavsberg någon gång. Och det var typ 200-300 pers kanske rinner. Ja. Ungefär. Nu kör vi. Samuel och Cornelius. Varsågod. Samuel och Cornelius. Ah! Nej, alltså. Okej, jag är då i den blå mössan. Cornelius är... Jag tror man märker det. Jag tror inte du är riktigt bra. Ja. Liksom, ja. Popstars alltså. Rockstars. Rockstars, förlåt. Jag är så nervös. Jag står och drar min grej där. Halsduk. Klapp om morgonen och morgonen. Håll dig väl på rämning. Kan vakna när du ser och får en fäll. Allt för den ljusa stjärnan. Nej, alltså jag kan inte så. Vänta, kolla. Oh, what the fuck?
Vad okej då. Va? Jag har inte sett de här videorna på 7-8 år kanske. Ni fattar inte. Överfruset hav och land. Vaknar jag min hand i ett silverland. Kör vi något mer? Ja, nu slår vi. Ljudet från, ljudet från tvn och allt det där. Oh, oh my god! Vad är det som händer? Okej, det där var det. Nu har ni sett det där. Vad tyckte du om det? Alltså så här. Jag är förvånad som fan. Jag tyck- hur bra det var. Alltså jag är helt ärligt, det var faktiskt inte så dåligt. Alltså så här, såklart det är jobbigt på att kolla och vissa grejer är så här. Hade det man gjort det idag när man var 20, då hade det varit så här. Jag hade kört igen. Ja, då hade jag hade gjort det igen alltså. Det hade gjort det. Ja, alltså grejen är, ja, vi var fett nöjda och stolta liksom. Jag kommer ihåg det. Alltså det var nervöst som fan. Vi var 10 år gamla, kan jag tänka er. Det var runt 150 till typ 250 pers. Ja, det är inne. Det är ändå mycket folk där inne. Och du ska köra dansen eller? Alltså jag vet inte, men jag hittade ju en till rackare här, en rackabajsare. Och det står Rådos 2009 på den. Det står Samuel 10 år, Theodor 12 år. Och sen står det Samuel dansar Michael Jackson. Grejen är ju så här att när jag var liten, jag vet inte hur du var, jag kommer inte ihåg det, men jag var... Alltså jag vill nästan säga att jag var hans största fanboy alltså. Du var Michael Jackson nästan. Jag var nästan Michael Jackson. Alltså det var helt sjukt. Tänk dig, jag hade en sån här diamanthandske som han hade. Den var dock inte av diamanter. Jag hade inte en Michael Jackson direkt, men jag trodde att jag hade det. Och jag trodde att jag var han. Jag köpte en sån här hatt som han hade och allting. Nej, du fattar inte Cornelius. Och det är tydligen, så berättade min morsa nu här precis när vi skulle filma den videon, att i det här bandet så är det en video när jag hade ställt upp kameran hemma i huset. När jag var hemma själv ställde upp kameran och filmade. Och jag såhär moonwalkade och höll på som fan med min silverhandske. Och sen hittade vi morse och farsa där klippet typ något år senare. Och bara dog av garv och bara vad i helvete. Jag har inte sett det här, jag har inte sett den. Nej. Den sätter vi nu igen. Det är det, jag vet inte vad det här är för någonting. Jag har ingen minne av att jag har gjort det här ens. Har du gjort det? Är det cringe? Åh fy fan! Alltså kolla, Cornelius sitter och spolar i. Jag måste spola här uppe, men det är nice. Ändå känslan med såna här tycker jag, som fan faktiskt. Det är ju det, men grejen är så här. Cornelius, när du kom med och berättade om det där med kassettbänderna, att det var så vi filmade, du vet, jag trodde du vet, det fortfarande var minneskort på vår tid när vi var små, men det var ju kassettband. Alltså för mig kassettband så här, det är inte ens 20-talet. Det är liksom 90-talet. Men det här körde man inte såhär 2007, 8, 9, 10 liksom. Alltså jag såg en liten snutt av klippet nu. Bara någon sekund. Alltså nu kör vi, upp med. Nej, jag får kram på bagen. Alltså grejen är, jag vet inte om jag är beredd. Det är det som är grejen. Vad gör jag? Jag kan inte lägga upp det på YouTube. Jag kan inte. Nu filmar ju någon. Vem är det som filmar? Jag kan inte kolla på det här. Jag kan inte. Nej, jag. Nej, vad gör jag? Vad gör jag? Nej, jag kan inte lägga upp det här. Jag kan inte lägga upp det här. Wow, slut! Holy shit, jävla mjukisbe... Oh my god. Vem är det som filmar? Vem är det som filmar nu? För nu står det... Aj, nej, jag kan inte. Jag vloggar ju. Det är du. Varför vloggar jag för? Jag kan inte visa det. Jo. Jag kan inte. Nej, det ska du. Oj, vad är det här? Bygger du Lego? Vad fan? Kan vi snälla stänga av?
Jag vill inte se mig. Okej, så det vi ska kolla på nu är vårt absolut sista framträdande vi gjorde faktiskt. Det var här vi körde sista framträdandet efter vår världsturné. Ringen i Notre Dame. Exakt, vi har Quasimodo här och sen har vi hans assistent typ. Ja, det var väl typ något sånt där. Så det var en teaterföreställning som var på Sigrista gård. Det var runt 500 personer i publiken. Alla släktingar man kunde tänka sig man hade var ju där och glodde liksom, ja. Vi hade övat inför det här i flera månader. Och vi var utklädda och allt möjligt. Shoutout till min morfar som har filmat det här faktiskt. Och fört över det på en skiva som gjorde det möjligt att få in det på datorn. Smidigt. Så nu är det rätt nice kvalitet tror jag. Och här är flera olika klipp och det är flera olika typer av scener. Så en massa bilder också. Ja, vi tänker att vi går igenom där. Så nu kör vi. Det är jävligt satsigt alltså. Då man ser, det är liksom orkester där nere. Och så är det... där uppe på scenen också. Vad mycket folk det var. Det är alltså, om du tänker att det är nästan fullt i publiken. Hur fan pallar vi göra det där? Jag fattar inte alltså, hur vi vågar. Hade vi liksom så här... Hur vågar vi? Hur hade vi bollar för det här? Tänk dig att alla de här spelar instrument för oss, om man säger så. Ja. Alltså vi var main characters. Alltså vi var huvudpersonerna i den här jävla grejen. Minns du någonting av backstage av det här? För jag har ingen minne av den här dagen typ. Jo, jag minns för att vi skulle ju... Jag fick ju lära en, typ, ni kommer se lite senare att det är en till snubbe, en lite äldre gubbe typ. Och det blev så här samma dag så skulle han också framträda med oss. Så det blev så här sjukt spontant och vi skulle liksom hjälpa han på något sätt. Och det är det jag minns, men tydligen så har vi haft egen launch och så här massa grejer och så här. Det där, jag minns inte det. Klädsel och så allt möjligt, människor som har hjälpt oss med så här typ smink och sånt liksom. Sjuka grejer. Allt möjligt alltså. Shit. Men liksom det har ju varit massa andra framträdanden av andra människor också. Så vi var en del av. Det har vi med. Och där är du alltså. Där är jag. Och där är han som vi fick hjälpa liksom några en halvtimme innan kanske. Nej, det är inte han. Nej, han hade koll på läget. Där står du. Där är vi. Oh my god. Jag glömde plocka upp micken. Aj aj aj. Så vill jag kan inte. Nej. Vad gör jag? Nej, alltså Samuel, vad är det här? Alltså jag kan inte. Alltså du är Samuel, jättegullig. Jag kan inte. Jättegullig Cornelis. Men frågan är vad jag gör. Man ser ju hur nervös jag är. Du är ändå lugn, du står och gör din grej. Kolla, vad gör jag? Vad? Jag är typ... Alltså, Nej. Jag säger så här, det blir värre snart, Chris. Det här är bara början. Nej! Jag tror alls, jag har aldrig sett dem här. Nej, jag tror inte heller gjort det. Jag tror inte heller sett dem här. Jag minns att vänta. Nu är det du och jag nu. Nu är det bara du och jag. Okej. Okay. Jävlar vilka pjuk. Satan alltså. Nej, vad tittar du runt som händer? Alltså vad gör vi alltså? Jävlar vad jag går in alltså. Och jävlar folk applåderar åt oss. Nej alltså omöjligt. De gör det. Och kolla vad jag gör. Minns du, alltså du vet, när vi drog hem efter det här. Jag tror inte ens minnas det här alltså. När vi drog hem efter det här, vi firade det som att jag tagit studenten liksom. Nej alltså mannen, vi gick loss. Ja, alltså. Fick du också så här tårta hem och när du kom hem? Ja, alltså nej, det var mer så här att vi, det var jag och min familj och så gick vi och käkade middag typ. Ja, men det var lite så här firande. Ja, så alltså, vi firade liksom, det var stort. Du vet, man har sett så här på Talang och grejer, så här, folk som är typ
8-9 år som är så här sjukt duktiga. Så här bara, ja. Och så ser man på oss liksom. Ibland kan jag tänka, men vi var ändå rätt okej för vår ålder. Men sen har man sett sig annat på det, man bara, jag vet inte om det var så jävla bra. Eller så här, ja. Men alltså jag har ju, eller det är ju liksom morsan. Men alltså morsan har ju sagt bara, du var så bra liksom. Och jag bara, ja, de säger det än idag. Ja. Och man det, bara, ja, är det sant? Bara, jävlar. Ja, men alltså egentligen så bara, är det bara för att vara schysst eller var vi verkligen bra? Vi var ju rockstars. Det var vi. Vi var ju rock och pop och allt möjligt, ja, liksom. Alltså det människor måste veta, det är att de här lektionerna, sånglektionerna som vi gick på, det var bara jag och Samuel hela tiden. Det var aldrig, vi visste aldrig hur lång det var. Nu är det solo, nu är det solo. Oh my god. Jag vet inte om jag kollar på det, jag tror jag kollar på det. Fattar såhär, 500 pers. Jag ryser, kolla, jag ryser. Hur står jag? Hej, det är bra ju. Vem ser ut som du gör? Jag vet inte. Hur fan kunde jag texten? Alltså helt ärligt. Men, tänk om vi övar i typ ett halvår. Alltså, det är gulligt. Det är gulligt. Fan, vad mäckligt då! Det där är mäckligt då! Jävlar, ändå! Jag säger inte att det var 10 av 10 direkt, men alltså, att jag, alltså, mäktigt. Nej, grejen är, alltså, att ha balsen och ställa sig och sjunga in för sådär många personer. Det är, alltså, det är inte krävs. Ja, det krävs, nej, alltså, det är, jag var jättenervös. Jag minns bara att jag visste aldrig att det var så här stort. Nej, jag det var aldrig så här. För mig var det så här att det skulle vara släkten. Typ bara, liksom, som de som spelar instrument här nere. Mm. Att det skulle vara sån publik. Ja. Aldrig att det skulle vara 500 pers där inne. Ja, nej, aldrig nej, att jag ja, nej, det var det. Sjukt mycket folk här inne. Nej! Nej, alltså. Det här klippet! Oh my god. Nej. Samuel. Oh my f... Nej. Vad sjunger vi? Vad säger vi? Bars! Oh my god! Alltså, vad händer? Manu, vad händer nu? Vänta, vad händer? Vad händer? Minns du det här? Nej! Manu, vi står där som frågetecken och bara... Vad gör vi? Vi släpper micken och bara kollar fram och bara... Vi bara, vad händer? Alltså, kolla på oss! Alltså, vänta! Jag måste, alltså kolla härifrån. Vi släpper micken och vi bara, vad händer? Nej, alltså kolla. Nej, det här är så dåligt. Det här är jätteintressant, för jag har ingen minne av det. Jag har ingen minne av att det händer något sånt. Jag minns att du fuckade upp lite, men inte så där mycket. Vad gör vi där? Vad gör vi nu? Vad är det som händer? Kolla på oss. Vad är det som händer? Man. Nej, Samuel. Alltså, Samuel, holy shit. Vänta. Ser du alla runt omkring eller? De måste tro att vi fucking dumma i huvudet, ja, alltså. Jag tar upp mikrofonen igen. Nej, alltså jag får panik. Vem står du och kollar på? Mats säkert, som är vid sidan av. Vad säger du? Alltså jag hör inte. Vad gör jag nu? Hör ingenting. Och sen bara helt plötsligt. Jag får stryk. Vad tyckte du om det? Alltså man förstår ju varför det var vårt sista uppträdande. Nej, men alltså, Jag kan stå för det. Ja, alltså, jag kan faktiskt också göra det. Alltså helt ärligt, vi kanske inte var det bästa. Nej. Men så här, det hade ju kunnat gått värre. Hur då? Ja,
Jag vet inte. Nu finns det ju lite bilder här vi kan kolla på också. Oh, det är så alltså. Det här var genrepet. Okay. Som du ser, jag står i en grön t-shirt liksom. Ja. Ja, där står jag. Där står jag med mina DC-skor. Minns du det? Ja, de minns jag. Mm. Det var the shit liksom. Det var the shit. Jävlar vad jag var konung där. Ja. Riktig plingplong. Oh shit, yeah. Alltså Mr. Steal Your Girlfriend alltså det. Ah, okej. Okay. Fast sen kom en kompanjon. Oh! Tjenare. Alltså, ser du arv och bara, ser du vad jag på mig? Jag ser som en cowboy typ. Alltså, vad fan. Alltså, tycker du, alltså, jag tycker du är lite lik dig idag. Tycker du? Där. Alltså, lite ansiktsform liksom. Men inte jättemycket. Men du är, jag, du är rundare. Men grejen är så här. Min morsa säger att jag har förändrat utseende helt och hållet, ja, från när jag var liten. Där var du typ kramgå, så här runda kinder och grejer. Ja, exakt. Men alltså, har jag förändrats alltså mycket i ansiktet? Alltså, som det är. Ja, lite väl. Ja, det måste jag ändå göra. Det måste jag ändå göra. Man, jag ser typ deprimerad ut där uppe på scenen. Varför är jag inte glad? Fast han kanske, den här karaktären kanske inte var så glad. Det var väl lite synd om han. Nej, men så var det ju. Ja, så det var ju jätteledsen. Ja. Ja, exakt. Där har vi det. Ja. En jag blir bara ledsnare och ledsnare. Ja, där var jag lite glad och tog upp handen. Där har jag en ny outfit på mig. Vad var jag nu? En riddare typ? Var inte du så här senare berättelsen att du blev så här bättre än någonting? Ja, men... ja, jag har ingen aning. Nej. Jag vet inte ens. Har du sett den? Eller har du läst bok? Eller nej, bara... ingenting. Nej, jag har sett Disney-filmer, det var typ 100 år sedan. Ja, den jag vill bara veta, vad spelar jag för karaktär? Ja, det... För jag kommer in ibland liksom. Mm. Jag vet inte ens själv. Jag vet inte heller riktigt vad det är. Röda armar, det är bara att kolla på den figuren i filmen. Ja, det där Mats, om du ser det här, shout out till dig. Ja, riktigt shout out. Han som står där, det var vår sånglärare, alltså Mats. Alltså du vet, när vi värmde upp varje sånglektion, det var sprött knäckebröd, sprött knäckebröd, sprött knäckebröd, sprött knäckebröd. Badiba, baduba, badiba, duba, diba, duba. Så hissa. Shouta till Mats, en kung på piano, en kung på sång. Alltså riktigt sjuk, jättebra lärare. Musikalisk geni liksom. Ja, alltså, nej, han var jätteduktig, ja. Jätteduktig. Grejen var att, ja, nej, alltså, så här, vi tog ändå sång på allvar, alltså helt ärligt. Vi gjorde det ett par år ändå. Ja, nej, men alltså hur länge gick vi på sång? Alltså det var kanske en 3 år? Ja, 3 år. Ja, något sånt där. Och grejen är, hur många gånger var det i veckan? En, två eller en? 2 gånger i veckan typ. Ja. Sen vi drog efter skolan, istället för att liksom, många gick ju på fotboll och sånt. Ja. Istället för det så gick vi och sjöng. Exakt. Det var precis bredvid vår skola då. Så det var bara att gå dit, det var typ 5 minuter. Nej, inte ens det man, det var typ två minuter alltså. Men grejen var, ja, jag gick ju på sporter och grejer också samtidigt som det. Jag gjorde grejer varje dag, kommer ihåg. Men alltså, shout out till Mats alltså. Ja, vilken verkligen kung han var alltså. Eller är säkert fortfarande, ja, idag. Nu har vi visat er alltså en bråkdel idag. Alltså det finns ju massa andra klipps när vi gör framträdande och grejer. Och jag kan säga så här, vår största idol någonsin inom vår sångkarriär, Cornelis. Vem var det? Det är nog Erik Sade alltså. Ja, Erik Sade eller någonting. Jag vet inte hur man säger. Manboy alltså. Ja, alltså, allt jag säger. När han uppträdde med Manboy på Melodifestivalen, alltså det var min och Cornelis, ja. Alltså vi dog för den låten. Alltså det var uff. Och vi träffade han i Nacka Forum, vet att jag har en bild med han. När han såhär signerade en autograf och tog en bild med Nacka Forum. Och sen du snackade om någon spelning han hade, vad var det? Jag minns att han hade någon spelning, om det var i Nacka någonstans eller ute vid typ så här stan, där han körde en så här liten konsert och vi var där och skulle kolla och massa grejer. Och då var jag och Samuel och så var det några polare till. Och så här, vi skulle gå backstage och försöka få autografer, men vi hann inte, så vi sprang efter hans limo för att försöka få autograf, men han drog ju. Ja, han hoppade in i limon och taggade. Ja, så det var shit. Hur fan kan jag göra så, Erik? På riktigt. Erik, vad fan alltså. Och det finns en video när vi uppträdde Manboy live på någon sån här avslutning grej. Alltså, vet, och det, vi står med skinnjackor och grejer och vi är coola som fan. Jag la upp den bilden på Instastory faktiskt i förrgår när Cornelis förlorade och sa grattis till han. Ja. Och jag vill bara förtydliga att vi såg inte ut nej sådär. Nej, alltså vi gick inte omkring med skinnjacka och spikhår i skolan, utan det var för en konsert liksom. Ja, ett uppträdande. Om du undrar, det var folk som skrev så ofta ut, Cornelis gick runt sådär när ni var små och såg ut sådär. Jag bara, det är inget fel med att se ut sådär, men det var liksom en uppträdsoutfit. Vill ni ha en del 2 på det här, jag hade inte tänkt göra det egentligen, då är det bara spamma i kommentarsfältet och likea den här videon. Jag vill se ett intresse för det här. Det kanske folk kanske tyckte det var skittråkigt. Alltså såhär, för oss är det nog roligare att kolla på än för dem att kolla på. Fast jag vet inte, det kanske är kul, jag vet inte. Skriv i så fall, för vi kan lätt göra en del 2. Ja, det kan vi ju. 100%. Det kan lätt gå. Nej, jag vet inte vad vi säger, men med det sagt så, ja, vi stänger av här. Det gör vi verkligen, det tycker jag. Vi hörs. Tja, tja.